Det är upp med Greta Spri. För att man ser så här, när man inte har den i zoomläge, då kan man liksom zooma så här. Liksom bara... Ja, men det var ju det jag gjorde. Ja, det var det? Tror jag. Jag kommer inte ihåg, jag tror. Jag vet. Faktiskt. Vill du gå ner och bada med mig? Va? Nej. Varför det? Nej, jag vill inte bada. Du vill inte bada längre? Nej. Vad vill du göra idag? Ska du supa ner oss? Du vill... Oj, vilken blod. Det regnar ju. Ja. Hur gör man då? Kan vi ligga i svängen hela dagen?